Hej, det är måndag den 25 och jag och Klara ska kicka igång det här projektet. Vi vet inte hur länge vi kommer hålla på, vi vet inte riktigt allt som det kommer innehålla, men vi tänker att det här är en tid där man måste prova lite nya saker och det här blir nytt, för det här blir någonting som vi kommer bara sätta på kameran. Inte ha någon manus, inte ha någon direkt baktanke, utan bara prata utan regi. Ja, och det här är ju en fullsmockad vecka där vi har jättemycket att göra. Så jag tänker att vi åker och hämtar upp Klara vid Danderyd sjukhus. Så får ni hänga med. Alltså det finns så många härliga ställen i Stockholm som nu är helt öde. Där det inte jobbar en enda människa. Eller där det inte besöks av en enda människa. Så vi tänker att vi kommer åka runt lite på de här ställena och äta lunch och jobba för att få lite ny inspiration. Så nu är vi vid Såstaholm i Täby. Och idag är det faktiskt bara vi här. Jag ringde ju och pratade med dem igår. De är jätteglada att vi kommer hit och hänger. Så där, då har vi då kommit till Såstaholm och här ska vi jobba idag. Och det är en jättefin anläggning som ligger precis vid Vallentuna sjön. Och vi är helt ensamma här. Och det är det som är ganska konstigt. Att det finns så många otroligt fina anläggningar som ingen är vid idag. Men vi ska inte sitta här och marknadsföra Såstaholm, utan vi ska köra igång med att vlogga, eller vad vi nu kallar att det är. Yeah. Och det här kommer vi fram till förra gången när vi var iväg, alltså förra veckan, att vi skulle göra någonting där vi liksom kom utanför vår comfort zone och gjorde någonting som kanske inte vi är så här helt vana i för att utvecklas. Och jag som pratar för fullt här nu heter då Maria Högberg och jobbar idag som vd på Framtidsverket sedan 8 år tillbaka. Precis. Och Klara heter jag. Jag jobbar som operativ chef och konsult på Framtidsverket sedan strax över 3 år tillbaka. Och som sagt, som Maria säger, så gör vi det här för att testa lite nya vägar. Det är ett superspännande sätt och få visa er vad vi faktiskt håller på med om dagarna. Mm. Och vi har ingen aning om vad det här kommer bli. Vi har bestämt att vi kommer bara sätta på kameran. Vi kommer inte ha någon försnack innan vad vi ska säga. Jag kommer redigera de här filmerna. Så vi tänker liksom att det här ska bli någonting som utvecklar oss. Och den här resan ska ni få följa med på. Och så får ni ha lite överseende med att det kanske är en kvalitet som vi vanligtvis inte brukar producera. Precis. Men nu ska vi sätta oss och ha lite måndagsmöte. Gå igenom allt som vi ska göra den här veckan. Ja, så att ni får väl hänga med på det. Yes. Har vi Klara, sitter helt fullt upp i sin dator. Jag har läst på så mycket jag kan om feministpastorn som jag snart ska intervjua för Glow Podcast. Och det här kommer bli en väldigt intressant intervju. Och jag har väldigt mycket frågor att ställa om hur hon tänker kring kristendomen. Vad är kristendomen i Sverige idag? Vad är kristendomen för henne?
Hur påverkas man av covid-19 när man är kristen? Tänker man på det på ett annat sätt? Feminism och kristendom, hur går det ihop? Ja, som sagt, det finns massa frågor. Men jag tänkte att jag ska filma lite för min intervju. Den kommer ju vara såklart via internet och inte träffas live i de här tiderna. Ja, nu har vi fått in vår mat. Klara, har du smakat? Ja, det var helt fantastiskt. Och jag har beställt en vegetarisk, det ser så himla gott ut. Så jag tror att det här kommer bli ett stammeställe. Och de är så himla trevliga här också. Så där, då är det dags för mig att ha intervju med feministpastorn. Och vi sitter nu i ett konferensrum här på Solteholm och det är alldeles knäpptyst så det kommer funka jättebra. Nu är det ungefär 10 minuter kvar tills intervjun börjar och när det är 10 minuter kvar då är det någonting inom mig som alltid liksom hoppas på att den här intervjun inte ska bli av. Jag tror att jag har lite med prestationsångest, att jag känner så här. Att det är lite jobbigt. Så känner jag absolut inte när den bokas in. Eller så fort intervjun sätts igång. Men precis när det är liksom 10 minuter kvar. Och jag sitter här redo med mina frågor. Och väntar på att vi ska köra igång. Då är det alltid liksom en lite så jobbig känsla. Men den kommer ju bli av. Och vi kommer göra den. Och den kommer bli bra. Så att jag tänker att jag kopplar upp mig och gör mig redo på för att Ester ska också göra sig redo. Och så kör vi igång. Varmt välkommen hit då. Vet du vilket sammanhang du är med i? Ja. Ja. Ja, men precis. Jag kan berätta lite för dig så att du liksom får lite koll på vilket sammanhang du befinner dig i. Även inom Svenska kyrkan så finns det personer som är kvinnoprästmotståndare till exempel. Det handlar ofta om hur man läser Bibeln. Att man tänker att Gud har format liksom mänskligheten till två halvor som har lite olika uppdrag. Att kvinnor ska ha lite annan roll. Som jag läser Bibeln så tänker jag att patriarkala strukturer är en del av det som kristendomen kallar för synd. Alltså att patriarkatet kom med den här liksom trasigheten som man ser i världen. Där, som tar sig form i krig, som tar sig form i att barn svälter, ojämlikhet. Att det är en del av syndapaketet. Nu är intervjun med feministpastorn klar. Och det här var nog den sjukaste intervjun jag har gjort. För att jag satt på play och sen när jag trodde att det hade gått 5 minuter så kollade jag på klockan och då har det gått 45 minuter. Och jag kommer typ inte ihåg, alltså jag kommer ihåg hela samtalet, men det var som att hon hade sån härlig och behaglig röst. Så tiden bara försvann. Så jag får bara säga att ni får lyssna på det här poddavsnittet med Ester och feministpastorn. För jag tror att det blir jättebra. Så där, då har ju, som ni har sett, Maria haft en intervju med feministpastorn precis. Jag har pratat med Ester och i förmiddag så satt vi båda två och kickade igång veckan och hade lite planeringsmöten för hur vi ska lägga upp allting. Jag har under den här tiden suttit med en del kundmöten. Såklart digitala på datorn. Vi använder Zoom och det funkar superbra. Vi driver ju en mässa som heter Framtidsmässan som är väldigt stor. Och där vi har planerat att ha två av dem i höst.
Och på de mässorna så samlar vi ungefär 3000 personer. Och just nu så sitter jag och försöker rodda och sia lite grann om framtiden. Vilket nästan är omöjligt. Men för hur vi ska kunna göra i höst. Hur känner kunderna? Känner de sig trygga? Kommer vi kunna ställa om det till digitalt om det skulle bli så? Vilket såklart är vår absoluta plan. Men vi vill ju verkligen genomföra det. För det är så otroligt roligt. Så att jag ska fortsätta och ha lite möten idag innan jag avslutar den här dagen. Då har ju ni fått följa med oss på, vad ska man säga, vår första dag av vloggande där vi vill visa lite grann vad vi kan göra om dagarna. Mm. Det har varit superkul att få göra det här och vi får väl se vart det bär av helt enkelt. Men precis, så det här är liksom första filmen när vi testar hur det är att vlogga, prata framför en kamera vi tänker att det är väl här vi liksom får ta avstamp. Och vi kanske kollar på den här videon om några veckor och tänker vad tusan höll vi på med. Men det är väl någonstans det är att göra en resa. Och vi hoppas att det här ska bli en resa som ni vill följa med på. Mm. Och ni får jättegärna komma med tankar och funderingar till oss. Nu ska vi avsluta den här dagen för tiden har gått jättefort faktiskt idag. Och sommaren har varit här så vi har fått sola lite också. Mm. Och du ska ju åka iväg och köpa din första bil. Ja, äntligen. Det ska bli så spännande. Mm. Så då kommer du även kunna hämta mig när vi ska iväg på utflykter. Så slipper jag hämta dig runt om. Men nästa gång vi ses, då kommer vi att berätta vem som har blivit Glow 2020. Vi har gjort en jättestor omröstning där 51 förebilder har röstats fram utav er. Och de här 51 förebilderna har vi haft nu en ny omröstning och vi har ju sammanställt allt material och alla röster och vi vet ju faktiskt vem som har vunnit redan nu. Men nästa gång vi ses så kommer ni också få reda på vem som är Sveriges kvinnliga förebild 2020. Yes. Så spännande! Vi ses då! Hej då!